Hej, klockan är ungefär 7:45 på kvällen. 19:45, 19:44 någonting. Det är måndagen den 22 juni 2020. Det är svart midsommar. Kom en försäljare här nyss, eller vad det var för någonting. Och Majla tyckte jag var ohövlig. Och det var jag säkert också, kanske lite överdrivet. Men jag blir lite irriterad också, för att för några år sedan, kanske 5 år sedan ungefär, lite mer då, 6-7, då kom det så engelsmän här. Plattläggare, de kom hit lite då och då. Och de kom in och höll på med gräsmattan. Och fast jag sa att jag inte ville ha några plattor lagda, så nej, så kom de in. Och de åkte här med en liten lastbil, jag såg dem någon gång ibland. Och sen en gång när jag kom hem från jobbet på morgon, då var cykeln borta på ett vantomt. Och jag kan inte veta att det är de som har tagit cykeln, men det kan jag nästan anta i alla fall. Så jag fick köpa en ny cykel till grabben, han hade en jättefin skottcykel. Fick han en ny skott igen. Nu ser den förrådet bättre. Den stod ju utanför. Om man minns rätt, var han låst och bra. Men det var ju utanför så var jag upplockad. Lätt lastbil bara lägga på. Som åkte här. En gång åkte förbi här utanför. Då slängde de en sån här tomburk in på gårdsplan här. Riktiga tattar. Jag åkte bakom en gång också. Svängde de in på en mindre väg utan att blinka och ingenting. Så de är riktiga tattar. Men det här var ingen sån. Utan här var en sån. Jag tog så sekut och så. Ja, så kom jag öppna. Ja. Hej, hej. Hej, hur är det med dig då? Så jag tycker, hur så? Tänkte jag. Jo, bra, sa jag. Ja, vad vill du, sa jag. Det kanske var lite ohövligt, men säg vad du vill. Jag vet. Ja, vi är runt här på det här området. Jag såg att det såg sekut, så var det väl någonting med larm, någonting. Vi är runt här på det här området och vi har området kvar nu och är här nu och så här. Ja, jag hade inte sett att tack, hej, så jag stängde. Så att jag förnöjde sig igen, hörde sa någonting. Jag hade fönstret upp, han sa någonting, vet man ringde och sa någonting också. Men jag tycker att, så jag försöker sälja in sig liksom. Istället för, hej, jag kom för Securitas, vi har länge sett ett larm. Hur är det? Så hade jag sagt, oh bra. Men jag hade inte sett att tack, hej, hade jag sagt. Inte bara prata, vi är här i det här området. Jag sa det till Majla, han pratade. En minut fick inte sagt vad han gjorde här. Men jag såg att det såg sekut på sig. Jag antar att det var någon larm eller någonting. Precis som att det var så dåliga grejer han sålde. Så han måste tala om att det var här han var runt och gjorde grejer. Det var någon annan här företag som också gick också runt här. Ja, vi är i det här området nu. Jag kommer inte ihåg vad de gjorde. Om något liknande. Och då var det så. Då sa jag. Det var ju värre en annan gång. Kom och knacka och ville byta lås här. Ja, det kanske är bra. Vi skulle ha så här fint lås på en ytterdörr. Handtag. Här är handtaget. Jag kommer hit sen ikväll och pratar. Och vi sa ju ja till den där jäveln. Så han kommer hit och bett låscykel på över 7000. Till båda dörrarna här. Fan på sig att våra lås var inget bra så innan. Fan, vi vill bara sluta ruta om man vill komma in. Ja, och sen gick det några år. Så gick ena låset sönder. Och sa att jag hade tagit en kopia på nyckeln. Så därför låset gått sönder. Så köpte vi 2 nya lås igen och 3 nycklar riktiga av dem då. Då gick på 7000, gick på 15000 där. Så man kunde haft mycket roliga grejer än att köpa lås och sådana här skojare. Och det var inte ASEA utan det var en annat lås jag har. Skylten har ute satt på väg, jag kommer inte ihåg vad det heter. Så inga bra grejer. Så det är bara att säga nej, vet du, de kommer. En gång när jag bodde i Borås då, för det var min fru som svarade och som ville sälja dammsugare. Och han skulle komma och sa, vi ville bara säga nej. Ja, det slutade att vi köpte en dammsugare. Det var jättebra dammsugare. Jag tror de kostade över 6000, det var ju på 90-talet. Nej. Försäljare, de säger vad de vill direkt så säger man, jag är inte intresserad eller jag är inte intresserad. Inte att jag går runt här och kollar du era områden. Inte ens säger vad man vill liksom. På en minut. Ah, ja, det var lite gnälligt, men man blir på ett bra till mars på grund av knackor. Och någon ensak av försäljare inte så farligt, men när det börjar komma mycket folk och jobba svitten och allt möjligt. Och dessutom har det varit coronatid och man ska inte springa runt och knacka dörr, tycker jag, så mycket. Huvudtaget. Så, nu ska jag ta och gå en säng. Hej då.